något för mig, eller hur? Följ med mig. Jag berättade allt för dem. Har du berättat allt? Åh nej, då kommer de aldrig bete sig normalt mot mig igen. Vet du, allt är mitt fel. Jag borde inte ha berättat min hemlighet, för nu oroar du dig för mig hela tiden. Men vet du vad? Det är okej. Jag tänker ta hand om det här. Jag borde ha berättat alltihop för länge sedan, så jag förklarar allting och så blir allt som det var förut igen. Vi blev oroliga. Ni har varit där inne i 4 minuter och 47 sekunder och folk brukar vara på toaletten i 3 minuter och 24 sekunder. Och jag tänkte slita loss dörren från gångjärnen. Jag tänkte dyka in och rädda dig, ja. Jag förstår att det har gjort er oroliga för mig, men kan ni förlåta mig? Jag har inte berättat för er om sjukdomen förut, eftersom att det inte är mina problem som räknas, utan hur jag tar mig igenom dem på för sätt. Så vet nu hur jag tar mig igenom dem? Genom att ge dem små söta smeknamn. Genom att alltid vara så snäll. Genom att alltid sjunga lite för högt. Ja, precis. Och jag vill alltid vara den Rose. Jag vill inte att ni ser på mig på något annat sätt. Jag vill att ni bara är mina vänner som skrattar och har roligt med mig. Inte sådana som bär mina väskor eller broderar kuddar eller oroar er så fort jag går på toaletten. Jag vill inte att ni tycker synd om mig. För ingen är lyckligare än jag. Okej? Okay? Inga fler broderade kuddar. Jag lovar. Ingen mer styrketräning med väskor. Och ingen med onödiga kärleksförklaringar. Jo, men jag gillar ju kärleksförklaringarna faktiskt. Oh. Du ser, jag sa ju att allt skulle bli okej. För mer av sånt här, titta på Disney Channel.